God morgon världen! Det är en ny dag här i Los Angeles och vi börjar med att gå till min far och hans kontor så ska vi äta med dem. Elis är den som sprungit i förväg för han var rädd att bli sen. Det kommer bli så himla gott för ni allihopa. Känns som det vi gör äter mat här. Vad skulle du vilja äta för någonting? Idag? Ja. Nog om det, har inte tid. Vi måste gå. Jag skulle vilja äta fisk. Jag vet inte vad för fisk, men fisk. Ja. Hur fan låser vi den här dörren, Erik? Bråttom som vi har. Men man måste ju låsa dörren innan man går. Satan vad det här inte gick. Det gick. Det gick? Ja, men då drar vi. Vilket håll ska vi? Jag har ingen aning vad det är. Det är alltid lika svårt att hitta ut härifrån. Jag står där exit. Stairway. Go, go, go! Det känns lite som ett kolosser. Ja. Spring ner. Everyone for himself! Sådär. Nu kom. Du ser, vi kommer ju aldrig ut där jag tänker mig. Jag kan inte hoppa. Vi har ju ett stort problem nu. Elis, han orkade inte vänta på oss så han gick för att det var så bråttom. Men grejen är, vi hittar ju inte ens till pappa. Jag har ingen aning. Så att jag vet inte ens varför vi går. Men kollar du inte upp det? Ja, men hur skulle jag kolla upp det? Ja, vi går över vänster då. Hit! Tror du det är hitåt? Ja, det borde ju vara hitåt. Men jag vet men det. Men han sa ju att det var inte svårt att hitta, men när man inte ens vet riktningen så är det väl lite svårt. Ja, vi måste vänta här. Fan, har du mobilen? Nej, jag har ingen teknik. Du springer in i huvudet. Ja, vi springer in igen. Så är det såklart låst. Ja, men jag har nyckeln. Nej, just det, nu behöver du nyckeln. Nej, jag trampar i vattenpölen! Det är så typiskt! Det är såklart att det är en till här! Snart teknik. Vad fan är det? Men nu sprang du. Nej, men det är ju här. Här. Jag behöver komma in. Jaha. Nu har jag, jag har. Jag har. Så det Erik gör nu är att... Han facetimar min far. Skit i Snapchat! Han ska facetima min far. Och så får han skicka adressen så kan vi få upp den på kartan. Var ligger adressen? Låt mig kolla upp det här. Alltså att jag går in och hittar det i kartor. Och sen så drar jag iväg det till dig. Ja, ja. Grymt. Jag ser. Och om ni inte har något ifrån mig så betyder det att jag inte vill äta lunch mer. Ja, toppen. Tack. Hejdå. Hejdå. Har du fått någon Snapchat? Ja. Bra. Har du fått adressen? Ja, det vet jag. Ja, så drar vi. Jag måste kolla adressen först. Ja. Antingen går du vänster runt här, där. Så går du höger runt där. Eller så går du vänster. Vilket problem är igen. Nej, kolla. Varför funkar det när du startar kameran? Nej, hitåt ska vi ju. Ja, men nu. Nej, nu, va? Vi gick ju hitåt. Kom härifrån, jag sprang förbi all full fart. Just det. Du ser, det är förvirrande det här trapphuset. Jag tycker det är inte så förvirrande. Du gick precis förbi. Jag känner inte du av träningsverket från igår? Jo, det gör jag faktiskt. Nu är vi äntligen på väg till pappas kontor. Aj! Nu står vi här och Peters kontor är här. Men jag kan inte ringa. Telefonkolla när jag ringer. Nu ringer jag Elis. Ring assistans. Varför funkar alltid det? Nej, det gick inte. Ska vi klättra upp här? Nej. Vad är det här? Är det här någon studiogrej? Studio, ja. Ja, men ja, nu går vi in bland... Här är det liksom studios. Det är så roligt. Jag tycker det är så skönt att vara i ett annat land och våga. För ja. De fattar inte. Man kan säga att den här vakten luktar bajs. Ja. Här är vi. Swedish Dicks. Här är de. Johan och vad heter han? Stormare. And those the idea is to sitta i möte. We're going to the restaurant. Uh-huh. To have some food. American food. Är det här vi ska äta? Här är ju superfint när det är sol sen. Vad som är en rolig grej. Får ni testa det? Nu fattar jag. Någon har jag sett den där karaktären. Ja, precis. Han, men för då är det så här. De ska hitta en bit som har blivit stulen.
sitter med käkar supergoda pomfrit och antagligen en supergod hamburgare också. Så nu har vi gått hit för att äta en hamburgare, sen går vi tillbaka. Det är en rolig grej det här med menyer för mig och Erik. Vi kan inte så mycket om mat, så att när det står, man tittar så här, fan vad är det för något? Vad är det för något? Mr. Burgers. Den tar jag. Den vet jag vad det är. Så det är därför vi äter hamburgare hela tiden, om ni undrar. Ja, kan vi gå lite? Oh, han fesar. Varför han ska fisa innan intervjun? Elis, ja. Alltså Erik, ni bara retar mig. Hela tiden. Men måste vi gå så fort då? Ja. Om Elis bara inte läcker med sin röv så kan vi sakta. Lägg av nu. Ja. Jag tänkte berätta stora bra nyheter, men då håller berätta jag väl om inne. Berätta först du. Berätta en nyhet, jag vill höra. Jag var för långsamt. Nej, men det vi gör nu är att vi lämnar far för vi ska hemåt. Och vi vill gå en lite roligare väg än vi gick hit. Så vi går neråt till Melrose heter den. Och... även den ska vara mer intressant helt enkelt. Jag kan berätta lite fun facts about Melrose. Ett, det är en av väldigt coola lifestyle shoppinggator där. Två, den är ganska lång. Tre, den är cool. Ja, då är vi ute och går här på Melrose. Vi måste... Vadå han inte? Nej, alltså ska jag... Nu är vi i alla fall på Melrose. Och vi är på den här... på den risiga sidan då? Ja. Nej, den är inte risig, men sämre än sista, det är sämre här än på slutet. Man kanske inte ska så säga kan sämre. Så kan man inte säga nej. Men Elis, ta det lugnt, jag har inte pratat klart. Ja, men gud. Här kommer det lite coola bilar. Ja, kolla den här rosa. Oj, den där Ferrari tyckte jag var snygg. Jag brukar inte gilla Ferraris, men den där var ju snygg. Tyckte inte ni om den? Jo, den där skulle jag kunna åka runt i. Men den här rosa är ännu roligare. Den där Forden är ganska cool, men jag skulle inte vilja ha den. Elis väljer Forden för Ferrari. Men gud! Ja, han sa ju det. Skala, det här är det, känns det inte väldigt som så här Transformers-filmerna, du vet? Här är det garaget, jo, och sen det så är Bumblebee. Ja, och så är Bumblebee här. Ja, jag sa ju det, Bumblebee. Det är för tippad nose på den, det gillar inte jag. Du tyckte inte om den här? Nej, det är för tippad nose likadant. Den första bilen som påminner om Elis smak, som jag tycker om, den tycker inte han om. Nej, men jag tycker att den får tippa där fram, den ska vara lite... Vadå tippa där fram? Nej, det kan vad vara menar, det... du, menar du att den går så här? Eller? Han vill ha en sån här, du vet, motor som sticker upp. Det här. Nej, det vill jag inte heller ha. Men den är ingen vinge, den ska ha större vinge. Vingen ska gå ungefär så här mycket över bilen. Okay. Över bilen? Ja. Den får inte nutta vingen bilen. Måste vara större än själva bilen. Vad fyller vingen för funktion då på den bilen? Nu har vi kommit in i lite finare områden, eller Elis. Annan stil på området. Yes. Alltså jag har så ont i mina fötter just nu och ben av att gå så långt. Det känns som att vi har gått en timme. Mm. Nu är klockan 4. Om vi vilar i en halvtimme så du fes. Nej, det var Elis. Jag står bakom. Okej, okay, ja. Nej, men så kan vi dra och träna sen. Ja. You guys are getting ready! Ja, det är sjuk pepp på att träna just nu. Bubbelpool, liksom, jag har redan gjort ordning. Men just det, jag måste hämta mina badbyxor. Ja, nu ska vi träna, men folk tycker inte riktigt om det. Ja, när man tränar. Nej, när man... när vi filmar. Folk tycker inte om när vi filmar. Och vi får inte filma i det här träningsrummet. Så vi kommer ta upp kameran när vi ska slappna av lite i bubbelpoolen senare. Holy Max Smokes, nu... Ja, vi har tränat tills det blir mörkt. Då har jag tränat länge liksom. Ja. Det är skönt där när man inte behöver göra så mycket på dagarna. Träna, bada och gå lite på byn eller stan. Fast inte under för lång tid, utan en vecka typ så här tycker jag är bra. Sen behöver jag göra saker. Ja, nej, det är inte för evigt. Sen behöver du komma hem för att flasha dina muskler. Du bara, tjena, tjena. Oj, där kom Erik. Ska jag också köra flasha? Okej, först kommer vi bada lite här. Sen fick vi reda på att nej, det finns en man får inte gå in med droppande vatten där. Jag vägrar att inte få gå till bubbelpoolen. Nej, men det är bara att torka sig lite så här. Men jag hoppar i bubbelpoolen, men här har jag redan badat. Men vad fasiken! Nej, jag tar ett film till här. Ja, vi filmar när Elis badar här. Gud vad skönt det här var. Hej då, motherfuckers. Men vadå, är du säker på att det är mycket nicer att bada i bubbelpoolen? Men vi går till bubbelpoolen och det suger så drar vi hit.
Nu ska Erik få bada i sin himlans bubbelpool. Men här är ju omklädningsrum, här kan inte filma. Nej, pausa nu. Pausa nu. Jag vill bara säga magic. Magic. Vi var nog där inne en och en halv timme. Ja, klockan är, jag tror den är 7:30 nu. Och vi träffade en... Mason heter han. Mason, music producer. Ja. Vi satt och snackade med. Vi tyckte det var så roligt att prata engelska. Ja, och han, men han var ju tydligen jobbat med Rihanna eller vad? Rihanna, Chris Brown, Britney Spears. Han har gjort, han var med och gjorde Britney Spears jättestora. Ja. Det är ganska, alltså vara i de här lägenheterna, man träffar såna sjukt coola människor här. Mm, nu ska han hoppa i, det är coolare än att träffa människor. Jag vet! Ja, det är det jag sa. Oj jädrar, vad skönt. Ah, Erik, helvete. Tappar du din telefon, Eris? Jag tappar den på stengolvet. Alltså, hörni. Den höll. Den höll. Oh, min telefon höll och jag tappade den på stengolvet. Ja, men då säger vi väl hej då. Vi säger hej då. Ha det så bra. Glöm inte att prenumerera. Gilla. Nej, men... Okej, okay, Oskar, vi gör en ny. Oskar, vi gör en helt ny. Ah. Och så här, vi måste så... Okej. Okay. Vänta, vi kör radioröst. Okej. Nu slutar programmet. Tack så mycket för att ni kollar. Glöm inte att... Gilla. Prenumerera. Och likea videon. Ja, det är gilla. Alltså. Nu tackar vi för oss. Hej då från Skata, Sweden. Hej då!